loftgångarna. Just det, du har ju silk-touch. Ja. Kan du hugga den här finstenen som är här ute? Mm. Kan du hugga ner? För att den... Oj, då är ju den klar ju här. Mm. Yeah. Men det var inte så mycket, eller? Alltså, det var ju mycket som redan var i. Ja. Men utanför laggården här så ska vi inte ha något... Ska det vara, vad ska det vara då? Gräs bara? Ja, så länge i alla fall, va? Mm. Jag vet inte vad vi gör sen, men... inte riktigt hur vi ska göra taket och allting det där. Fan var det här? Sån där stack. Sån där, vet du? Sån där annan sten. Jo, men alltså just designen med en andra våning och sådär. Ja, nej, jag vet inte. Det märks när vi kommer dit. Ja, ja. Det är alltid det svåraste. En sak taget. La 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 la. La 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 la. Oh, just det. Är det? Nej, det var inget. Nu var slut. Vet du, vi kanske inte... Jag kan inte stanna hela veckan. Eller jag kan inte stanna hela veckan i Sälen. Varför? Vi har spelning på trädgården den fjärde eller femte. På trädgården? Mm. Fjärde eller femte? Och vad är trettionde? Inte bra. Jag lägger lite tegelsten i den här mittenkistan här. Vad sa du? Jag lägger lite tegelsten i mitten kistan. Hjärt. Jag måste ha... Jag måste gå och hugga lite trä. Finns det inte mer? Det fanns väl massor? Inte ek. Ek? Eller? Jag vet inte. Vad ska jag göra när jag är klar med det här? Ja... Staket kan du göra. Men vi hade ju inget trä. Jo, annat trä har vi. Mm. Hugga träd. Så spännande. Så. Jag vet inte hur mycket vi behöver. Vi behöver säkert fler sen om vi ska fortsätta på en ram till, om vi ska ha flera våningar och sådär. Mm. Påminn mig att vi ska plantera lite saplings på den här ön sen. Ja, visst. Så vi inte hugger ner alla trä. Det ser så tråkigt ut. Ja, visst. Där du är nu. Mm. Ja, visst. Fan, har jag den här jävla dansinjon i huvudet hela tiden. Varför skulle du göra så för? Ja, men jag sjunger ju inte ens på den. Jo, jag tror det.
Nej, jag sjöng bara la la. Nej, jag kom inte. La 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 la. Nej, så sjunger jag inte. Vad ska vi göra med all... Vad ska vi egentligen göra med den här farmen? Vi ska göra massa mat. Man kan göra bröd och tårtor och... Jag vet inte. Kött. Hur många saket ska du ha? Jävla massa. Jaha, okej. Okay. Så bygg på. Ja, ja. Och sen några saketgrindar också. Det är sånt här inte träd. Va? Sånt här gigantiskt träd med. Alltså utvidga den här ön sen också. Jo. Nu har 64 staket. Vill du ha mer? Ja, förmodligen kommer det behövas, men ja, det är bara att köra på det så länge. Men vad ska vi göra med all lera då? Ja, men vi kommer behöva mer. Vi ska bygga uppåt här också. Ja. Ja. Vad ska jag göra nu då? Ska jag gå och hugga mer, tror jag? Nej. Nej. Du får göra vad du vill. Men jag vet inte. Du brukar säga till mig vad jag ska göra. Vi ska ju ha lite... Oj. Staket här inne. Vi ska göra hagar, typ. Varför smyger du? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja. Kan jag få 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 staket. Vilka 8? Det gör inget. Ja, oh, så fint. Om du fortsätter där liksom ända bort. Ända bort. Och sen får du dela in det i 4 hagar. Och sen gör vi... Om vi ska göra utgångar liksom. Men här kan vi inte hoppa över. Nej, du måste göra sådana här staket med. Eller vad heter det? Nej, grindar. Stäng till mig. Oh, det gick bra. Mm, fint. Men sen vet jag inte riktigt. Hur gör man en grind? Pinnar och plankor. Granatträtrappa. Är de snygga? Det är sådär, va? Men lite mörkare. Vet inte. Getting some pies, getting some pies. Mm.
pinnar och plank. Åh, jobbigt det här blev nu då. Vart är mitten? Grind. Är det mitten? Jag vet inte, jag ser det inte. Ska jag göra fyra grindar? Jag gör fyra grindar. Mm. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, det var mitten. Oj. Nej, nej. Här ska det vara en trappa. Men jag måste väl... Är det mitten? Skulle jag inte göra med grind? Eller... Taket. Jo, alltså typ här någonstans, va? Den som är mitten här. Men då blir det väl inte fyra? Det blir det väl? Det blir fyra på varje sida, det blir åtta. Nej. Om du sätter staket här, där, där, där. Nej, vi sätter en vägg här förresten. Alltså, förstår du? Nej. Jag ska visa dem. Ja, men då behöver vi inte sätta staket. Nej. Eller? Staket? Grind, ja. Menar du? Nej, men du sa att jag skulle göra staket och dela av i fyra. Ja, men det har du gjort här nu. Nej, du har gjort två liksom. Och så blir det så, två trappor upp på sidorna här som delar av. Så ja, att, behöver vi inte sätta min staket. Nej, men du ska sätta staket här uppe sen runt om den här loftgången också. Förstår du? Mm-hmm. Men ska jag sätta en grind här? Nej, förstår du inte. Du ska sätta grind här typ. Mitten här. Där. Ja, nu förstår jag. Där. Fan, kom de ifrån? Trappor, jag hade nog inte behövt så många. Men. Oops. 1, 2, 3, 4. Har du gjort en grind där? Blir det mitten eller? Nej. Blir inte det? Nej, för det är 10 på varje sida. 1, 2, 3, 4, 5. Men skitsamma. Varför har jag ingen mer? Nu ja, men jag råkade plocka upp en. Jaha, ja men sätt den där då. Och sen skulle jag gå upp och sätta staket runt om här. Ja. Ja. Det är lite mycket här nu. Fan vad grejer har det. Jag bara dumpar över lite i en kista här, får vi se. Jag kan inte gå och bära på så här mycket. 1, 2, 3, 4. Det behöver vi inte. Pilar, kol, pinnar. Det blir bra. 16. Sen kan du göra två grindar till. Två grindar till? Jo. Okej. Okay.
Snacka om att vi bara bygger utan någon som helst känsla. Ja, men... Jag tror det blir bra. Det kommer bli jättebra. Vi får se. Behöver du mer trä, eller? Nej. Nej. Skulle du ha grindarna, eller? Har du inte satt hit den här än? Nej, jag råkade använda den på ett annat ställe. Som. Här. Nej, du ska sätta dem. Du fattar vart du ska sätta dem. Nej. Nej. Jag är inte där. Åh, nej. Åh. Viktigt att de får lite ljus här även när det är natt. De små liven. Så. Eller ska jag sätta dem här? Nej. Nej. där, du vet, du ser där. Under trappan här. Okej. Okay. Men jag har ingen, du har dem. Vad har jag? Grindarna. Har jag? Jag har ingen. Ja. Hur fan fick jag den? Så. Snällt att jag slängde den dit. Jag har bara en grind. Ja, men jag fick ju den andra nu. Mm-hmm. Du slängde den ju till mig. Ja, en, jag hade bara en. Ja, men du satte ju dit den andra i dörren. Mm-hmm. Jävla koll då. Ja, det var det. Och du vet, sen är 1.4 som kommer vid Halloween, så det är bara typ några veckor kvar. Asså. Då kan man ju ha så här... om man gör en tavla, du vet, om med ull i mitten så blir det en tavla. Mm. Men om du sätter läder där istället, då blir det som en liten läder... Jag vet inte fan, lädertavla. Och så kan du liksom sätta vilket item den har där, som en bild. Ja, just. Så kan man ha det över kisterna typ, eller... Det är mycket bra. Mm, man går leta. Åh, fy. Mm. Nu då. Hur stor ska utgången vara, tycker du? Hallå, djuren kommer ju rymma. De kommer vara huller om buller där inne. Tror du det? Det tror jag. Men. Det fixar vi då i så fall. Ja. Då får vi typ göra glas här, så man ändå ser dem och så. Ja. Aj, jävlar. Men hjälp mig. Nej, det är lugnt. Där uppe kanske vi ska lysa upp, eller? Ja, de kan ju klättra, de där jävlarna. Nej, kom han ifrån? Det är ändå ganska upplyst här. Mm. Ja. Tar det bara långt. När vi säger att det är djur här då. Då ska de kunna gå ut också och beta lite. Eller hur? Mm. Ska vi ta en sån där stor... utgång typ, eller? Är det bra? Det blir jättebra. Men du, kan man inte sätta två grindar? Eller? Det ser ju helt CP ut när den är inte mitt här. Kan man ha två grindar bredvid varandra? Nej. Det är klart du kan. Men... Eller? Ja, det är klart du kan. Du med. Eller? Ja, det är klart du kan. Jag tänkte helt fel. Så. Men man ser ju inte direkt att det inte är i mitten. Liksom. Nej, skitsamma.